om du vill ha ett bra jobb. Hur många gånger har du varit ihop med någon? En gång, seriöst. Har jag varit. Och jag går bara på seriösa förhållanden. Eller, ja. Jag söker bara seriöst. Men en gång. Jag kan vara singel annars. Alltså så här. Ja. Pallar inte ha något oseriöst. Det var så mycket produkter här. Vad menar du? Jo, alltså, men det beror lite på vad du vill jobba med. Alltså så här, vill du jobba på klinik, lite större klinik? Vill du typ vara på salong? Vad vill du göra marknadschef? Alltså, eller marknadschef, vad säger jag? Men så hålla på med... Oh my god. Ja, gott samma. Ja, det beror lite på vad du vill syssla med. What the fuck, är du singel? Ja, jag är singel. Jag är 25 år. I'm single. Happy single. Vad säger du? Gör det får man. Gud, den var ganska fin alltså. Det här kommer bli dyrt. Fan. Ah, ja. Det får vara liksom. Vad står så fin. Alltså det syns inte så mycket i skärmen, för det är ju så naturligt. Gör filler så det? Nej, det gör jag inte. Ska du gå till skolan? Nej, jag ska inte gå till skolan. Undrar om man kan lägga lite så här på ögonlocket. Alltså nu experimenterar jag. Tycker jag. Vi vill vara lite så här solkyssta. Vi vill vara lite så här bara fräscha. Förstår ni vad jag menar? Why? För jag valt att vara singel. Men när den rätta mannen kommer, då kan vi ju snacka. Då kommer jag inte att singa. Men, ja. Eris, vad är det? Vad ska man göra? Byxor ifrån. De är från H&M. Fast det var typ ett år sedan. Två år sedan. Jag menar, why ska du inte till skolan? För jag är för gammal för det. I'm too old for that. Sorry. Jag önskar inte skolan. Nej, jag ska. Det gör jag faktiskt inte. I don't. Gud, alltså, ögonen lite. I'm 25. Men gud, alltså kan man återanvända den här igen? För ni ser ni mycket, alltså jag har ju bara använt produkt här. Jag har inte ens duttat i. Ja. Undrar om det går att typ tejpa den. Ska vi testa eller? Komedi. Var har jag lagt den nu då? Where did I put you? Jag ska ta den där. Nice. Yeah, it's nice. Talk live. Only English, please. No. The Swedish people is gonna hate me. Nu ska vi se. Den här var godkänd faktiskt. Why? Because in Sweden we don't talk English. Okej, nu ska vi se. Vad har vi mer? Deras rouge, ska vi testa den också. Vi kör. We do it. Alltså, jag tycker om lite mer så här. Gud, Jesus Christus. Fick också dem. Fick du? Har du testat dem? Vad tycker du? Jag tyckte om det. Alltså jag använder ju typ Chanels bronzer, cream bronzer egentligen. Men den är ju slutsåld överallt och jag kastade min sista. För att, jag måste bara kolla vad jag gör. Jag kastade min. För jag tänkte att så här, men det är nog inga problem. Men det var visst. Nu har jag inte prövat om. Ja, gör det.
jag gör det nu. Riktigt nice. När man vill ha lite mer, alltså man vill inte ha typ smink, man vill bara liksom fräscha till sig lite liksom. Då skulle jag rekommendera de här. Faktiskt. So nice, so nice. Gud, jag får typ gå och köpa någonting så får jag massa så här tester på den här. Bra. Varför kastade du den om den var bra? För att jag tyckte den var lite, jag har haft den länge. Alltså så här, smink tycker jag inte, men alltså så här, du kan inte ha det hur länge som helst. Du måste ändå liksom förnya det typ. Eller liksom it's nasty, you know. Den är så äcklig ut, förstår ni vad jag menar? Och jag fick typ så här finnar bara där jag hade lagt bronsen. Och då kände jag att nej, nu får det vara bra liksom. Förstår ni? That's why I throw it away. Men ja, sen åkte jag till London, jag efter den där. Men då sa de att den kommer in nästa vecka. Man bara, ja, ska jag åka till London igen? För att köpa den. I don't think so. Nej. Det ska jag inte göra. Det är lite liksom överdrivet, känner jag. Gud, alltså min hyglow. Ja, tack. Och så det ser bättre ut i verkligheten. I promise you guys. Jag är typ så här. Nu får du nästan komma och titta på mig. God morgon. Ögonbrynen. Ja, jag vet. Förlåt att du hatar dem. Men de sitter på mig som tur. Och inte på dig. Vilket märke använder du nu? Nu använder jag Dior. Bara. Deras nya. Vad blir för outfit sen? Jag vet inte. Jag kanske bara ska ha ett par jeans. Eller typ byxor till den här. Eller om jag ska ha klänning på mig. Har inte bestämt mig. Faktiskt. Men jag kommer inte bara gå i baddräkt idag. Så jag vet inte så här. Outfit för mig spelar typ ingen riktig roll idag. Jag ska bara frakta mig dit. Sen ska jag klä av mig allting. Och sen ska jag stå på badkläder. Vad fin du är idag. Tack snälla fina du. Thank you. Alltså jag är ju en råstorsk, alltså det här. It's dangerous. Jättefina ögonbrynar, tack snälla. Det ska bli varmt idag. Ja, jag tror det. Eller jag menar, ja. Alltså jag ska på spa. Alltså om det regn, I don't care typ. Men det är jättehärligt att det ska vara sol. För då kan man liksom vara ute och glassa lite mer liksom. På ett annat sätt liksom. Ta en drink. Inte en drink, det ska vara too many drinks. Ska det vara. Så nice. Så taggad. Okej, undrar om jag ska testa deras gold också. Är det highlighter eller? Ja. Vi kör. Fuck it. Gud.